Sedan 17-årige Mattias lämnade en bekants hem i Ljungby vid 12:30 under natten till lördagen har han inte setts till. Enligt tidiga uppgifter ska han ha varit lättklädd utan jacka och skor, vilket fick polisen att gå ut med en efterlysning redan morgonen därpå. Polisen och Försvarsmakten trappade upp sökinsatsen på nytt under söndagen och hundratals frivilliga söker efter Mattias. Missing People, Försvarsmakten, Hemvärnet och frivilligorganisationen fick. Polisen har även kopplat in rytteriet och flera hundpatruller är på plats. Den som ser Mattias uppmanas att ringa 112 och de som har uppgifter som kan hjälpa polisen uppmanas att ringa 114 14.